Hans, de är äntligen här och jag säger dem i år för att Guldfynd har inte bara släppt sin vanliga, klassiska, fantastiskt fina och billiga adventskalender utan de har också släppt en med hästtema i år och det är ju himla roligt för att alltså det är några stycken på min TikTok framförallt som har frågat om jag kan öppna en hästkalender. Och då skämtade jag i veckan om att vad är en hästkalender? Är det 24 små hästar? Och så, men då fick jag lära mig att det är såklart 24 stycken hästsaker i. Och Guldfynd har släppt den med just hästtema då, en smyckeskalender med hästtema. Idag så ska vi öppna Guldfynds egna vanliga adventskalender. Och jag kommer istället för att öppna också den här hästkalendern så kan jag berätta bara att jag kommer att ge en utav de här en utav er här nedanför kommer ha chansen att vinna den här. Och jag har också då, vi ska visa, en extra utav Guldfynd-kalendern. Men jag ville bara visa den. Och den här innehåller då, hälften utav luckorna är hälften utav det här innehållet. Och sen är det, hälften utav luckorna är hästinspirerade smycken. Så jag kommer inte öppna den. I am sorry, men den finns att köpa hos Guldfynd. Och jag kommer reklamlänka dem här nedanför givetvis om ni är sugna på att handla. Så har du en hästgalet barn hemma eller du är hästgalen själv så kanske du vill kika in den. Så jag kommer alltså tävla ut en utav varje. Alla regler för det står i min beskrivning. Men hur som helst så ska vi öppna Guldfynds adventskalender i år. Och jag har redan öppnat lite smyckeskalendrar men ni tjatar alltid mycket om Guldfynds kalender. Och den brukar vara superfin till ett jättebilligt pris. Så jag tänker att vi river upp den här. Tycker ni inte det? Och den här gången kommer jag bara min trusty dandy, lite årets produkt från adventskalendrarna, spatlig. Jag kommer också lägga den ner för att jag har gjort det här förut. I've played this game before. Jag tror också att Guldfynds adventskalender finns att köpa nu. Men som sagt, jag har uppdaterat reklamlänkarna redan för om ni är sugna. Nu tar jag lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så har vi, oj, nu högg jag. Det är ett halsband! Och det är ett jättefint halsband. Jag kommer att försöka att göra en närbild i slutet om ni vill se exakt. Men det är en guldlänk med en pärla och lite typ pinnar, fan vet jag, runt omkring. Jättegulligt halsband. Jag tycker generellt att Guldfynd brukar ha en väldigt gullig sån här liten kalender. Supersätt, okej. Det var första luckan, en liten guldlänk alltså. I lucka nummer två, den är här i mitten. Är det örhängen? Oj vad gulliga, okej. Det är små guldhjärtan med lite textur på guldet. Och sen så är det två stycken små diamonds in the middle, eller två stycken små stenar i mitten. Jättegulliga, de här hade jag kunnat tänka mig på mig. Jag älskar ju örhängen alltså. Och de får gärna vara desto gulligare desto bättre. I love them so much. De har varit jättesöta, de kommer jag definitivt att hålla. Lucka nummer tre. Oh, där har vi matchande ringen också till, ska se här om jag kan ta på den lite grann. Den är också stor, alltså den går att anpassa storlek på så att den går liksom att splitta på. Jättegullig, gud. Jag undrar ändå, du vet att jag har ju lite svårt för smycken för att jag vet att jag plockar av och plockar på. Det enda smycket som jag alltid har på mig är min, jag skulle säga halsband. Jag har tidigare när jag var yngre haft en kedja så jag tänker alltid på det, men det har inte jag längre, jag har inte haft på många år. Men det är ju min förlovningsring givetvis. Och sen har jag ofta örhängen, men resten är mycket så här plocka av, plocka på, plocka av, plocka på. Så det brukar inte bli så bra. Men det var en jättegullig liten ring faktiskt, som det hade jag kunnat tänka mig att ha på mig faktiskt. Det är cute, matcha då örhängena. Nej, Big Bens partner. Jag har haft en och samma låt på min hjärna i 4 dagar. Jag har sett 10 days, vad heter den? 10 days, vad gud nu har jag tappat den. How to lose a guy in 10 days. Lord have mercy. Och nu är den på hjärnan. Åh, vilka gulliga. Ett par örhängen i alla fall med massa stenar. Det ser ut typ som en blomma med massa stenar. Jättegulliga. Date Beepens partner. Och det värsta är att jag kan bara exakt den liksom delen av låten, så jag kommer liksom inte vidare. Man bara okej. Lucka nummer 5. Vad var det här? Herregud. I lucka nummer 5. Nej men gud. Det är örhängen med tomte. Kolla, det är små tomtehattar. De är jättegulliga. Wow, och jag som har rött idag allting. Älskar. Very cute. Mycket örhängen nu, 3. Sen har vi fått
4. Oj, de här var också jättesöta. Det här är små röda ribbons som hänger lite, ser ni? Kolla! De är super cute, jag vet inte hur ni ska se dem här riktigt. Små röda. Jag älskar när det är juligt men inte för juligt, så att man kan ha dem en ganska lång period. Annars är det så här, okej, ett par tomtar som hänger så här. Det vill jag bara ha i 4 månader, förstår du? Nej, 4 månader, 4 veckor. Men ett par lite röda ribbons, det kan jag börja använda nu hela vägen bra in i januari liksom. Det är 7. Här spannar tror jag att det här är. Hur mycket slurp för de här. Det är ett halsband återigen i guld länk. Och den här gången så har vi en stycke julgran. Också ganska så här sarro men still cute. Gillar jättemycket det gröna stenar då i sig som är som barriluringarna. Jättegullig. Inga broscher hittills. Det tycker jag ju är bra. Det här är alltså lucka nummer 7. Broscherna är det som tyvärr brukar skälpa guldfinskalender tycker jag. För att jag vet ingen som använder en brosch längre. Jag vet inte om kidsen gör det, men jag använder inte en brosch i alla fall. Med det sagt så kommer det säkert någon. Jag tror inte de har tagit bort dem helt. Men vissa år så har det varit lite väl mycket sånt där. 8. Oh! Wow! Vilka fina örhängen! Kolla! Det är som jordglober med kristaller i holographic, eller kristaller i stenar liksom. De här var jättesöta. Okej, grejen i den här kalendern är hittills 10 utav 10. Det här är jättefint och tycker jag att det är fint. Som har så otrolig smak så kommer ni att tycka det. Det där var ett skämt för er som inte förstod det. Men jättefina saker hittills, jag är jättenöjd. 9. Fler örhängen. Brukar det vara så här mycket örhängen i den här? Kanske. Det är i alla fall små cirkulära silverluringar. Och så är det i mitten så är det rosa sten. Jättegulliga också. Absolut supersöta. 10. En brosch, bara för att jag sa det. Jag jinxade det. Vi har julgranen då som matchar halsbandet. Och det är hela gulligt. Det blir bara väldigt, jag vet inte. Jag vet liksom inte riktigt. I don't know. Jag kanske bara inte har någon stil och inte vet hur jag ska styla någonting. Kanske, jag vet inte. I lucka nummer 11 så har vi en halsband till. En halsband, ett halsband till. Och det är mycket stenar i år. Vi ska se här om jag kan få ut den. Det är alltså som en, återigen en liten blomma. Eller vad man ska säga. Med små stenar och sen så är det en stor sten i mitten. Jättegulligt också, ni vet, bara vardagsfin liksom. Jag gillar. 12. Is it a bracelet? Yes, this is bracelet. Oj vad söt. Den här hade jag gärna haft som halsband. Det är ju kanske inte för sent. Jag vet inte om jag ska visa upp den här riktigt heller, men jag gör väl samma. Det här är alltså ett armband då, och det är som en cirkel, tänk en krans med röda och vita stenar och så ett guld då. Jättegulligt. Tyvärr har jag väldigt väldigt stora handleder som jag pratat om när vi öppnat andra smyckeskalendrar, så jag har helt enkelt inte, jag kan inte ha det här på mig. Jag hoppas att halsbandet kommer. Det där var jättefint, eller örhängen i den kanske. 13. Nej, men här har vi i alla fall någonting som matchar det första halsbandet. Här har vi då fått det första då som har som guldpinnar som jag beskrev det, med en pärle i mitten. Alltså den här har vi då fått i matchande örhängen, och jag är ju en sucker för matchande saker. Matchande kläder på partner, matchande kläder på barn och vuxen, matchande med hund och människa, matchande smycken, matchande kläder. Jag gillar att matcha. Jag tycker det är gulligt och genomtänkt och välplanerat. Och jag lever för det. Så är det med det. 14. Örhängen. Här har vi då ytterligare en med lilla granen. Och det är som hoops. Små ringar till öronen. Och så hänger det en liten julgran på varje. Jättesöt också. Här är lagom minimalistiskt liksom. För att det inte ska vara för squeakigt. I like it. 15. Här kommer örhängena i dem jag ville ha. Yes. I samma då som armbandet tidigare. Så är det då som två cirklar
med guld liksom, och så är det stenar av vitt och rött. Jätte, jättefina. De där ska jag 100 miljoner miljarder procent behålla, kan jag säga. 16. Åh, ett litet armband med samma som jag fått. Jag älskar som sagt att matcha, whatever. Det är samma som vi fick örhängen förut i den här lilla silver cirkulära med en rosa sten i mitten. Väldigt, väldigt gulligt, tycker jag. Very cute, very cute. Vi var på 16. Gud, nu är jag törstig. Jag glappar så mycket. Vad är 17 då? Vad är 17? Det här, jag kan länka den här redan för, bara för att jag visar. Jag får veta att ni kommer fråga annars. Det är en sån här fake Stanley. Älskar. I will link it for you in the beskrivning. I 17 då, vet du vad? Det kunde jag ge mig fan på. Vet du vad? Jag satt och tänkte på det här förut, hur kalendrarna är utformade. Exakt det här armbandet fick vi i Europens smyckesadventskalender. Och jag satt och funderade på, du vet, de är så lika gjorda, de måste vara gjorda på samma ställe. Fick inte vi, hittade jag på nu, fick inte vi exakt det här armbandet i Europens adventskalender? Jag tror det. Jag tror faktiskt att vi fick det. Väldigt, väldigt gulligt. Det är alltså en guldlänk med pärlor. Och jag tycker pärlor är jättefint. Jag vet inte om det är inne nu, men jag tycker det är jättefint. Arton, en ring. Och vad har vi här då? Också en justerbar i storlek, vilket jag tycker om. Man kan trycka till den eller dra ut den lite. Det är då stenarna runt omkring. Det matchar både örhängen och halsband vi har fått tidigare, va? Jajamän. Stenar runt omkring och så en stor i mitten. 19 har vi här nere. Oj, oj. En broschyrluring. Oj, vilken. Nej men gud, det ska ju vara en, det är två pärlor. Det ska vara som en snögubbe, ser ni? Med julhatten på, tomtehatten. Det var faktiskt jättegullig. Men jag vet liksom inte, när skulle jag bara, åh, idag vill jag ha en liten brosch här. Är det så man gör bara? Jättegullig i alla fall. Men inget jag kommer att använda. Jag förstår inte. I will never understand. In here. 20. Åh, ribbons. De röda ribbonsen som vi fick till örnen har vi också fått i guldkedjan. Matchy matchy. Det är alltså ett, en rosett. En röd rosett. Supergullig. Thank you, Ben's partner. 21. Där har vi en till halskedja. Åh, diskobollen. De gillade jag ju typ mest. Kolla. Det är ett halsband då med den här diskobollen som jag pratade om. Det ser ut som en jord med en massa crystal. Det är en glob helt enkelt med en massa crystalluringar. Och den fick vi då i matchande. De här ska jag 100% spara. You can pry it off my dead hands. 22. Nu börjar vi närma oss slutet. Där har vi en ring. Och det är en matchande ring. Det är också en sån här ställbar ring med den här lilla globen på då. Ser ni något? Holographic globen. Jättegullig faktiskt till och med. Jag vet inte om jag skulle ha den på mig. Det är ingen idé, tror jag, att spara ringarna. Tror jag. För att jag tror inte att jag kommer använda dem. Eller så kommer jag få en nyfunnen. No! Jag måste springa iväg. Ni vet att jag hatar att pausa. Det här är lucka nummer 23. Och magisen. Fast längden åt helvete. Oh, det är halsbandet som matchar armbandet och hörlurarna tänkte jag säga, örhängena som vi har fått förut. Det är alltså en rund cirkulär grej med en rosa sten i mitten. Very cute. Ja, det är 23. Har vi öppnat 22? Ja. Då öppnar vi nummer 24 då, som är julafton. Och i lucka nummer 24, åh, oh, yes. Det var ju den jag gillade bäst i början ju. Fin kedja också, lite speciell kedja. Alltså den har lite annan textur på kedjan. Det är det här guldhjärtat då som vi fick första örhängena i, eller första örhängen, jag tror det var det. Och så är det då en liten liten sten i mitten. Very very cute. Och jag tror att det var alla luckor. Det känns som att det gick fort, men jag kanske, ja, hade väl bara en sån typ av mode idag. Om jag ska vara helt ärlig,
Jag tyckte väldigt, väldigt mycket om Europens smyckeskalender, men jag tror att jag kommer använda mer ur den här, men jag måste nog titta på dem bredvid varandra. Oavsett så har ju den här ett väldigt, väldigt billigt pris. Jag tycker definitivt att ni ska kika in den. Jag vet att de här brukar vara väldigt populära, att ni brukar vara många som vill ha dem. Framförallt så är det en jättefin adventskalender till den lite yngre publiken. Men som ni märker på mig, jag gillar jättemycket de här grejerna, så det är absolut inte heller en dålig idé till den lite äldre publiken. Så ser den. Glöm inte bort att ni kan tävla då om båda de här kalendrarna nere i min i mitt kommentarsfält, och alla regler för hur man tävlar står nere i min beskrivning. Och jag kommer bara dra två vinnare random, alltså ni kommer inte veta innan om ni kommer vinna guldfynd eller hästvarianten. Men oavsett, så jättefina adventskalender, tycker jag var jättekul att öppna. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. En kommentar ändrar också verkligen spelet, tycker jag. Tack för att ni kikade, så syns vi igen snart.